Ja, en otrolig match. Det var det mellan Hammarby och Örebro. Tre viktiga poäng ska komma hem och hämtas. Vi tar och kikar på hur matchen såg ut. Ja, det var Noper mot Superniner och Superniner som tog de där viktiga poängen för Örebro förra veckan som startade detta möte. Och vilken match vi har på förhand. Ja, och vilken tabbe vi har på tapeten. Ja, men fan, det är Sarkid ut och glider. Tar inte bollen. Och då är det klart att Superniner tar vara på det här läget och passar in och Ronaldo kan lägga in upp ett mål. Nej, det är tråkigt för Noper som gjorde en bra match förra veckan. Ja, såklart. Han ser ju lite... Han ser mest irriterad ut. Han ser liksom besviken ut på Brandersar. Men... Du ska bli gladare i alla fall. Ja, gud. Ja. Andra halvlek startar väldigt bra. Nicken med Ginola. Inlägget är fantastiskt från Mbappé. Och Noper, han gör det med skallen och Ginola. Fem minuter senare så är det snabbt passningsspel. Det är Superniner som kliver framåt. Man gör det med Pelé och gubbarna och hittar nätet. Kanske lite låt försvar från Noper. Men Superniner känns som att den är i ruggigt bra form just nu. Ja, ja, precis. Vi hade ju... Ja, men han... Alltså, han tar ju tillbaka liksom taktpinnen och gör det där målet och sätter ÖSK i ledning. Ja, men verkligen. Och Noper skör igen också. Han gör det i 72 minuten. Det är passningen rakt igenom. Det ger Pelé väldigt mycket yta och kan väl lägga in bollen runt målvakten. Båda två i bra form. Det blev 2-2 i det mötet och allting var öppet inför möte nummer två. Då är det två debutanter. Rasmus i Hammarby och Muns i Örebro. Och Rasmus hittar nätet först och det var sent på 16 matchminuter och så tungt för Muns. Ja, såklart. Bra debut liksom för Rasmus känns det som, men sen så börjar det gå ut för istället och Muns får ett fint läge här. Passningen, otroligt. Ja, men verkligen, det känns som att det är anfallet efter också. 8 minuter senare, och du ser passningen är fantastisk, han tar med bollen med Pelé väldigt snyggt och lägger bara in den i första stolpen. Känns som att anfallet efter också. 74 minuten hittar han en lång passning. Ronaldo, titta på det här, reverse till Lascon mellan spelarna. Nej. Och han har tydligt mål med sig, men det är 3 poäng för Örebro och det är så skönt för Muns som gör detta. Mindre skönt för Rasmus, men ja, 3 viktiga poäng för Örebro.